Men kolla på julkalendern. Ja, jag kollar där. Kolla faster, den står helt stilla. Mm. Ja. Men den har gjort så. Har du gjort det faster? Va? Borsta håret. Vad är det här då? Du ser verkligen ut som njuta. Jag bara hör hur det rispar. Ska du bli frisör, Texas? Då vill inte jag gå till dig. Blir det fint? Mm. Det är jättefin nu. Kommer min kille tycka om mig nu? Texas. Snart. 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 Och sen ska vi göra så här. Den inne på den andra toaletten. Är den inne på den Så andra här, då? på stor som ligger där. Okej. Det blir säkert bra. Så den kan inte... Men du är... Frisören, alltså den och den andra. Mhm. Har vi frisören. Ja, okej. Så det är hemskt.